Vilket tal saknas? Vi börjar med A. Vi har 2,5 deciliter. Är lika med. Jag skriver här sen kubik decimeter. Nu ska vi titta på att vi kan omvandla våra deciliter till kubikcentimeter med den här förhållande. En milliliter är lika med en kubikcentimeter. Men vi vet också att 100 milliliter är lika med en deciliter. Så 2,5 deciliter är lika med 250 milliliter. Det vill säga lika med 250 kubikcentimeter. Så jag skriver här 250 kubikcentimeter. Ska ta en annan penna så att ni blir inte förvirrade. B. Oj. Vad tjock den var. Vi ska ändra den. Till tvåan där. Okej. B. Då så. Vi ska sätta på den. För tjock. Det skriker. B. Nu är det bättre. Okej. Nu ska vi ha kubikdecimeter är lika med 7 deciliter. Vi ska titta på det genom att vi vet att deciliter kan vi bara omvandla med kubikdecimeter med det här förhållandet. En kubikdeciliter är lika med en liter. Då så om vi har 7 deciliter, det är mindre än en liter, det måste vara okay, som är, säger vi, 10 deciliter. Så 7 deciliter, vi ska dividera en liter vi ska dividera 7 med 10, så har vi 0,7 liter. Jag blev förvirrad där. Så det betyder som är 0,7 kubikdecimeter. Så svaret här är 0,7. Ska titta på någon annan penna igen. Jag ska leta efter en annan penna som vi kan ha. Där. Se. Då har vi 150. Deciliter är lika med kubikmeter. Okay. Så vi kan bara omvandla igen deciliter till kubikmeter om vi måste använda det här förhållandet igen. Okay. Då tittar vi. Så 10 deciliter är lika med 1 liter. Det är viktigt. Vi måste kunna. Så det betyder om vi har 150 deciliter, det måste vara 15 liter. Och det är också, vi vet att det här är 15 kubikdecimeter på grund av den här då. Men vi har en kubikmeter är lika med en meter multiplicerar med en meter multiplicerar med en meter. Det vill säga 10 decimeter multiplicerar med 10 decimeter multiplicerar med 10 decimeter. Det är ju 1000 kubik decimeter. Så om vi har 15 dividerat med 1000 så får vi 0,015 kubikmeter. Så här är det 0,015 kubikmeter. Vi går tillbaka till blåa.
pennan. Det. Kubikcentimeter till 120 centiliter. Då säger vi att vi kan bara använda den här igen genom att använda det här förhållandet. En milliliter är lika med en kubikcentimeter. Så om vi har 10 milliliter är lika med en centiliter. Så om vi har 120 centiliter, det måste vara 1200 1200 centiliter. Milliliter menar det jag. Är det sant? 120 gånger 10, ja, 1200. Då är det, betyder det att vi har 1200 kubik centimeter.